God morgon på er och välkomna till en ny vlogg från Mallorca och faktiskt våran sista heldag. Imorgon kväll åker vi hem. Men idag så har vi något spännande som står på schemat. Klockan är strax innan 9 och idag så ska vi åka ut med en båt här. Och ska vi kolla på typ grottor, åka i grottor, skitcoolt. Och snorkla verkar det som från den här båten. Det ska bli väldigt intressant. Jag har aldrig åkt på såna här båtar när jag har varit utomlands. Så det blir en ny upplevelse. Men det här med att snorkla från båten är jag ju ganska rädd för. Ni vet ju, hajar. Alltså det var verkligen så här. Jag tror att det finns här. Det är klart att det finns hajar. Ja, små bebishajar. Det är klart att det finns stora också. Vadå nej? Jo, jag tror det. Ja, igår när jag bläddrade på TikTok, alltså helt obefogat, så kommer det upp en hajattack. Ja, det. Vad är det för algoritm? Ursäkta mig. Alltså att nu är man peppa efter den videon. Nej, men det här ska bli kul. Det ska bli kul. Dock tycker jag att det är lite läskigt typ när det är massa annat folk. Det är bara för att jag är en introvert. Klockan blivit 12.45 kanske, vi har kommit tillbaka till land och är nu på väg tillbaka till hotellet och alltså det var väldigt roligt. Jag rekommenderar verkligen att åka på en sån här tur när man är utomlands, det var faktiskt väldigt kul. Och det bästa var ju såklart snorkla, jag har aldrig snorklat innan så det var väldigt kul. Och se fjärilarna och så, och alltså det var så sjuka berg och grejer på vägen ut dock. Alltså då hade jag ångest ska jag säga. Då var det läskigt. Alltså för att vi åkte ju mot vågorna. Och det var väldigt mycket vågor tyckte jag. Så då fick jag lite panik. För att jag vet inte, jag är rädd för vatten. Jag är rädd för vågor och båtar. Så då fälldes det tårar. Jag ska inte ljuga. Jag satt där och bara hade ångest. Men sen så gick det över. Tillbaka på området, tillbaka ja. I poolen. Idag får vi passa på att sola. Ja. Igår låg jag i skuggan hela dagen för att jag hade bränt mig lite så då vill inte jag bränna mig ännu mer. Men nu tror jag att jag är back on track alltså. Så idag ska vi sola. Och nu blev det djupt här med kameran kände jag. Vad tyckte du om båtturen? Det var skoj. Var det värt det? Ja. Det tyckte jag med. Ja. Det var väldigt värt det. Det var kul att snorkla. Ja. Ja, det var roligt. Så det kan jag varmt rekommendera. Nu ska jag försöka ta mig tillbaka här utan att kameran ska dö. Klockan
klockan blivit 19 och maten har nu öppnat. Och vi är hungriga och slitna och trötta efter dagens äventyr. Idag så har jag valt att inte sminka mig för att min hud börjar liksom ge upp lite nu. Jag har börjat få lite finnar och grejer. Dels för typ, alltså jag har ju använt, alltså så här på morgonen har jag använt min vanliga SPF som är för ansiktet. Men under dagen så har jag inte haft med den. Utan då har jag tagit den för kroppen. Så jag tror att dels det, att jag har haft kropps-SPF i ansiktet. Solen såklart. Även om jag har SPF. Men också att jag har sminkat mig typ varje kväll till middagen. Och jag brukar inte sminka mig varje dag. Så att min hud börjar ge upp lite här. Så att också så här, jag har känt typ att när jag har sminkat av mig att jag har varit lite så här sore. I nyllet liksom. Av smink och så. Så att idag blir det osminkat. Och lite så chill. För att vi alla är både. Alltså vi är ju trötta och slitna nu liksom. Efter den här veckan. Men jag ska visa vad jag har på mig i alla fall. Jag har på mig den här klänningen. Den är väldigt fin. Jag minns dock inte vart den är ifrån. Och sen så har den en slit så. Så ser den ut. Väldigt fin. Undrar om man kan se vart den är från. Ja, den är från Zara. Men den är för typ från ett år sedan. Ja, så att nu ser vi fram emot mat. Jag är väldigt hungrig nu. Och idag, alltså för vi går ju så här och kollar vad det ska bli till middag. Det står ju alltså buffémenyn. Och alltså, vet ni vad det stod på menyn idag? Haj. Verkligen så här. Mitt trauma idag med båtturen vi var på. Att det skulle komma upp hajar och, komma hajar och grejer. Ja, nu står ju hajen då på menyn. Jag ska inte äta haj. I think I will be cursed. Men ja, sen så också när vi gick upp från att ha solat. Så, vad heter det? Hade de typ riggat upp med värsta typ, alltså att de har ställt upp att man kan ta maten ute. Det är svårt att beskriva. Så att jag vet inte om det är att de håller på typ, jo för de ställde upp en grill också gjorde de. Så jag vet inte om de grillar typ också utanför själva matstället. Så kan man plocka det. Jag har ingen aning. Men det ska bli spännande att se vad de har läckt ut där. Nu är man sliten. Och det börjar faktiskt bli dags att packa ihop lite. Vi åker ju imorgon vid 17 åker vi. Så att vi kommer ju fortfarande vara kvar här och sola det sista. Innan vi blir uppplockade av bussen vid 17 och så åker vi mot flygplatsen. Vi flyger väldigt sent. Alltså vi flyger vid 8 typ. Så att vi är ju framme på Kastrup 8. 9, 10, 11, ja. Jag vet inte om vi flyger efter 8. Men alltså vi är där typ 12 kanske, eller halv 12, jag vet inte, något sånt. Och sen ska vi ju då ta tåget över till Malmö. Jag och Carl, vi kommer sova där. Tim lär ju förmodligen åka hem till Helsingborg där samma kväll, om det finns tåg. Medan vi sover över hos Carls syster då. Ja, och sen så på onsdagen så tar vi ju tåget hem till Karlskrona på förmiddagen eller något där. Oj, nu hör jag hur de ropar. De håller på att kolla på fotboll. Och jag håller på att kolla på The Vampire Diaries som vanligt. Det är så bra. Det är så bra. Och alltså det är verkligen så, borta bra men hemma bäst alltså. Jag tycker verkligen att åka iväg en vecka är alldeles lagom för min del. Jag blir ju sliten av att vara iväg liksom. Det är ju mycket så när man är så här introvert
och lite ångestladdad människa liksom, att det är så mycket nytt, nya miljöer och så, så man blir väldigt trött av det. När egentligen semestern ska vara, åh, man ska bara ta det lugnt och chilla och bara koppla av och bli en ny människa typ. Men jag är alltid så att jag kopplar ju av som mest när jag då kommer hem igen, lite så. Men alltså det har varit så himla kul, har det ju. Jätteroligt. Och sen så är ju det liksom att jag vill ju typ inte vara iväg längre än en vecka, för att jag har mina djur som jag saknar så mycket. Jag saknar min häst, jag saknar mina katter. Och jag tänker alltid så här att nej, nu tror mina djur att de har blivit övergivna av mig. Och jag är så... Ja, jag måste ju börja liksom packa ihop skutan, så att säga. Min väska, jag har ju bara slängt i kläder så under veckans gång. Så jag ska ta och alltså så här, packa i ordning lite här då. Vad jag ska ha imorgon under dagen. Och det var jättebra för att vi får tillgång till en typ duschrum typ. Vid 4. Så att det blir perfekt, så då kan vi duscha av oss och så. Allt äckel från dagen innan vi då ska ta bussen till flygplatsen. Så det blir jättebra. Men nu så ska jag ta och packa här. I want you to have this. If you're asking me to go steady, I think that was the fifth. Hon fnissar då. Jag skrattar på en video. Det är en kommentar på en video. Yes. Va? Alltså. Ska du packa? Varför? För vi åker imorgon. Jag har packat typ allt mitt. Har du? Ja. Ny dag, sista dag faktiskt. Här har vi min packning. Jag är i stort sett klarpackad. Ingen necessär kvar. Carl, ditt schampo. Ja, det får du ta. Nej, annars så ser vi ut att vara ganska klara faktiskt. Nu ska vi checka ut och så ska vi sola fram till 4 och sen duscha av oss och så innan vi ska åka hem helt enkelt. Nu har vi varit och köpt lite dricka, lagt oss till rätta och jag måste tipsa om de här. Det är rostad majs från ett märke som heter Frankaris. Jag älskar rostad majs, men grejen med de här är att de har typ barbecue-krydda på. Och det var det som var väldigt speciellt. Jag ser ingenting här just nu, det är så ljust. Alltså de är så goda. Så de måste jag tipsa. Ja, nej, så att nu gäller det liksom att gassa på de sista timmarna här vi har solen. Innan det blir avfärd. Klagar jag inte på här. Denna solen. Nu är det dags för sista doppet. Sista halvtimmen nu i solen innan det är dags att duscha sig. Nu har klockan blivit 4:30 och vi har duschat av oss. Det kommer ske typ att det hjälpte egentligen inte. För att nu är man lika lökig igen, för att hotellet, alltså det är ju varmt liksom, det är ju öppet till utområdet liksom hela tiden. Så att det är så kvavt. Men nu har jag satt mig här i en del som ändå har en glasdörr där borta. Och sen så var det någon som kom och satte på airconditionen här. Så jag hoppas att det svanar ner här lite nu. Men våran transferbuss kommer om typ 30 minuter. Och så ska vi be oss mot flygplatsen. Alltså jag sitter verkligen med den här. Men alltså, det rinner redan om mig. Jättefräsch. Det ingår att vara en lök eller en skit, så att säga. Känns ofräscht också att jag kommer verkligen ha samma kläder imorgon också.
Så jag kommer ha lökat sönder den här tischan. Ja. Vi har nu kommit förbi säkerhetskontrollen och de hade Victoria's Secret här. Och alltså jag dog, alltså ni vet ju, jag är ju känd för det här. Alltså, och jag hittade Aqua Kiss. Alltså senast jag luktade på den här var jag typ 14 år gammal. Alltså jag måste typ på riktigt köpa den här. Not even kidding. Äntligen kommit hem. Jag bara konstigt, alltså vi har inte varit här på en vecka. That's odd. Det är inga pojkar. Jag ska visa er vad jag köpte på flygplatsen. Jag köpte, såklart, Victoria's Secret Aqua Kiss. Alltså det här är sån TB. Alltså jag dog när jag såg den. Jag bara, jag måste. Kom igen. Jag måste ha den här. Den luktar ju så gott, vet ni. Åh, gott. Sen så var jag vid Dior och köpte en concealer. Jag först tänkte jag att jag ville köpa Backstage concealer, men de hade inte den. Men den här var helt ny och tydligen så skulle den vara ännu bättre, sa han. Jag vet inte om han bara försökte sälja in mig. Men det är deras Forever Skin Correct. Den skulle vara hydrating, mer glowy. För den Backstage, som jag förstått det, den är väl lite mer mattare. Och jag har lätt att det liksom fastnar i creasen liksom, eller vad säger man. Så att den här var ny och den skulle vara jättebra. Så han färgmatchade mig i den här. Detta är 3N. Ja, kul. Så den ska bli roligt att prova. Den ligger så. Pojkarna! Pojkarna! Alfons! Kasper! Hej Kasper! Hej! Och där kommer en till! Hej Alfons! Alfons! Hej gubben! Oj, vi är hemma nu! Hej gubben! Jag har haft det bra på ditt sommarkollo. En vecka! Ute varje dag. Vad mysigt! Och du också! Oj, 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 oj! Oj, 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 oj! Det är skönt nu att ha både hämtat katterna, bockat av och kollat till Memphis och hälsa på honom. Och bara vara hemma. Men man är otroligt sliten nu och jag ska ligga i soffan hela kvällen. Och lägga mig tidigt. Men ja, borta bra men ändå hemma bäst alltså. Det är det här med rutiner jag behöver komma in i igen liksom. Och de är väldigt välbehövliga. Med att åka till stallet och rida och såna här saker. Idag kan jag ju såklart inte rida för att vi har varit på resan i foten de senaste 24 timmarna. Men vi börjar imorgon. Alltså det ska bli så skönt att bara så här öppna resväskan och bara lägga in allting i tvätten. Men det tar ett tag imorgon. Because I don't tell today. Det här är då slutet på den här Mallorca-resan. Alltså jag är ändå stolt över att jag har filmat varje dag.
alltså varje dag hela resan. Tusen tack för att ni har kollat. Och tyckte ni om den här videon och de här videorna, ta ett steg och trycka tummen upp. Glöm inte att prenumerera så att ni inte missar när jag lägger upp nya videos. Så får ni helt enkelt ha det så bra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!